När mörkret nu har sjunkit ner, går jag stilla genom rummet. Och många känslor drar i mig, vad ska framtiden ge? För det arvet du ska bära, det kan bli dumt att ta med sig. Kommer frågor, kommer krav, värme kan vi ju behöva alla. Det här var faktiskt bara en övning för att jag skulle få in ettan. Så det är det jag har kämpat på. Och det är en person speciell här i gitarrklubben som har sagt att jag ska öva på det. Och då har jag faktiskt gjort det. För oftast när ni säger någonting till mig så tar jag till med det och försöker göra någonting av det. Och jag hoppas att man kan dansa till just den här takten jag gjorde nu. Jag har inte provat att dansa till den, men jag tror jag skulle klara av det faktiskt. Hörrni, det är nu onsdag och jag ska iväg till mina föräldrar och hälsa på där, för jag är ledig idag och imorgon. Så take care!